Gymbiks gruppträning. Låt 2016 bli ett aktivt år. Hej, det här är nyheter från VK. Idag smygöppnades dörrarna till IKEA och till Gallerian Avion Shopping på samma område i Umeå för pressen. Och det avslöjades vilka butiker, kaféer och restauranger som kommer att finnas där. Du ser att jag är rosig om kinderna. Nu har vi gått en stund i varuhuset, du och jag. Och då ökar pulsen lite grann, för nu är det nära. Smygkika på hur det ser ut du med i inslagen. För att rädda Haflingekorsningen Saga från slakt i Österrike drog eldsjälar i Umeå igång en insamling. Nu står det klart att de nått sitt mål och lyckats samla tillräckligt med pengar och sponsorer för att rädda hästen. Slakten är stoppad och nu väntar de engagerade bara på besked om när Saga kan resa till Sverige. Saga kommer sedan att få bo på Röbäcks 4H-gård där de två initiativtagarna till insamlingen är aktiva. På Umeåkrogen TC satsas det nu på att få barnfamiljer att trivas och känna sig bekväma. Till lunch på lördagarna dukas det förutom mat också upp en lekhörna. Idén kommer från restaurangens nya kock Javier Capella från Barcelona som själv gärna tar med sina barn på restaurang och som vill bjuda Umeås barnfamiljer på lite av den avslappnade stämning han själv minns från restaurangbesök i sin barndom. Han bytte till sig bilen av en kompis när han läste till bilmekaniker på Dragonskolan. Men aldrig hade Mats Fahlgren i Vännäs kunnat föreställa sig att det var ett stycke svensk kriminalhistoria han hade i sin ägo. Den Ford Mustang som kördes fram som flyktbil på begäran av rånaren Jan-Erik Olsson under Norrmalmstorgsdramat 1973. Mer om det i inslaget. I kväll drabbar Björklöven samman med Karlskoga. Missa inte en nedsläpp där du får analys inför matchen. Mer om det jag tagit upp i VK100 hittar du på vk.se. Ha det bra, vi ses!